jag bara skojar. Hej och välkommen till oss familjen Lindbom och en ny vlogg. Nu var det länge sen. Nu var det länge sen, men idag bjuder vi fan på vloggjävel. För att nu ska vi fara ner till stan. Det är bara jag och Sara. Den där pissen, den där mina. Han var kissnödig. Han var en Volvo. Ja. Vi ska åka och köpa kaffe för det första, för vi är ganska trött, i alla fall jag. Ja, ganska vi är visserligen, jag har sovit typ 11 timmar, kanske. Ja, så att man är utvilad. Är barnfria, för vi har våra barn hos en stödfamilj. Ja. Och det skäms inte vi över att berätta. Nej. Men du behöver det. Ja. Eller en del. Behöver man vi det behövde ibland det. Så behöver man det. Ja. Och så är det just nu. Så nu får du ta över rådret. Jag ska gå och köpa kaffe. Ja. Nu ska vi gå och köpa kaffe. Och när vi kommer tillbaka så har vi köpt kaffe. Ja. Då får ni se kaffet också. Vi kan visa det. 3, 2, 1. Så. Nu så. Har vi kaffe. Nu rullar vi till stan. Vi ska åka till Sundsvall. Mm. Ja. Ja, vi ska åka till Sundsvall idag. Och jag har skägg. Syns. Du parkerade den där jäveln bakom oss nu då, skit jag i backar in igen i värsta fall, han får skylla så hårt. Inte alls. Nej, vad duktig han var. Ja. Han var så duktig, jag tar på att backa. Oj, jag backar upp på trottoaren. Akta kaffet. Ja. Nu backar vi ner för trottoaren. Så, nu har vi varit uppe på gräsmattan en gång också med bilen. Jag är inte så rädd om den här jävla skitbilen egentligen, så det blir nu ska vi åka till stan. Ja. Och så ska vi, tack för att jag får vara med på örat. Det är jävligt snällt av dig, jätteschysst. Den här biten får jag syna så. Det kommer ju bilar, jag kan köra. Tror du? Hur tänker du med? Jag har lärt den bra. Hur du? Jag kunde ju för fan köra bil innan. Hur kunde du köra bil innan träffade dig lilla gumman? Nej. Inte lagligt. Nej, det är en annan fråga. Det behöver vi inte diskutera. Det är så jävla onödigt. Ja, men hur många har inte provat på att köra bil olagligt? Jag har. Ja, jag testade i några år. Ja, jo. Du, han var så osäker bakom ratten. Ja, precis. Det blev lite som när jag träffade Sara. Hon var så osäker så jag fick kolla på ett år. Testa att stå ut med det. Nej, nu åker vi till Sundsvall i alla fall. Ja, och titta på den fina naturen här omkring här i Ånge. Och vi har ju köpt ny bil igen då, så det vet jag också. Ja, vi sitter där i C5. Mina föräldrars gamla bil är en riktig jävla skitburk. Så nej, nu rullar vi. Vi ses i Sundsvall. Ja. Bye bye! Nu är vi i Sundsvall. Vi har en där borta. Kolla, där ligger Sundsvall. Nu är vi i stan. Vi står utanför Biltema. Han ligger där. Ja. Vi ska gå in och köpa ett fejlkors. Ja. För att jag måste efterdra. Förlåt. Alltså hon är jämnt trött. Hon är fan alltid trött. Det spelar ingen roll om klockan är morsa. Morgon, middag, lunch, kväll eller vad fan det är. Idag är jag trött för att jag har sovit för mycket. Ja, det är det värsta som finns. Där är en bebis. Det var en liten bebis där borta. Ja, en liten pluttis. Vi ska in och köpa ett fejlkors på Biltema. Vi måste efterdra däcken. Ja. Sen ska vi åka ner och parkera vid nya Dollarstore. De är ju öppna. Eller öppna. Mm. De har flyttat. Ifrån Bydalen heter det väl? Ja. Hit till Birsta. Ja, så vi ska dit. Vi var dit med barnen, men det var sånt jäkla liv på barnen. Så att ja, vi orkade vi inte. Så nu går vi dit själva. Ja. Och titta lite granna. Strosa runt lite. Ja. Så vi ses sen. Så, då har vi köpt en fälgkors. Dragit bultarna. Ja. För det hade vi inte gjort när vi bytte till vinter. Det kan jag säga. Ja, det satt helt jävla löst. Vart var det Max? Nu åker vi till Max och äter burgare. Jag ska äta vegetarisk hamburgare då faktiskt. Jag är sugen på det. Men vi skulle kunna parkera nere vid Eko på en gång som ligger där borta. Ja, borta vid Dollarna. Ja, ställer vi Dollarna så kan vi faktiskt gå bort.
Så har vi en parkeringsplats på en gång faktiskt. Eller ska vi ställa oss här vid det staketet här? Vi ställer oss här, mitt i vägen. Och varför ni får titta på mig är för att jag är snygg. För att jag är så ful till det. Ja, det är hon inte. Hon är ganska söt faktiskt. Hon får inte se mig för det. Ja, men hon kan få titta på dig. Där är du. Det, det går så bra att vlogga via jävla telefonjävel. Men vi har faktiskt pratat, satt och pratade i bilen på vägen ner nu. Och vi pratade faktiskt om att köpa en GoPro. Varför stod du där då? Jag vet inte, jag körde inte tillräckligt långt fram heller. Sök. Vi funderar på att köpa en GoPro. Vad fan heter den modellen? En 7a. Funderar vi på att köpa, men vi får se. Vi ska inte köpa den idag ändå, men vi funderar på att köpa den typ i januari eller någonting sånt. Om vi har råd. Men det kanske vi hör då. Det får vi se då. Nej, hon får inte vara med. Vi är tillbaka i alla fall. Vi har... Du är så taskig. Ja, men jag kan inte hålla i kameran för jag är fel på armarna. Jag skyller på dina armar. Jag skyller på allting på mina armar. Jag vet inte. Kolla vilket jävla skägg jag har. Börjar vara här framme. Det går hejvilt till här när hon kör. Hela bilen bara lutar. Sådär, ja. Så går det fort där, upp för backen här. Brr, brr, brr. Vi är fortfarande i stan. Det är jättemycket folk. Jag får inte vara med. Ja, och du kan få vara med där. Du kan få vara med så. Det var. Så kan du få vara med. Ja, så är lite svårt det ja, var. Det är bara för stjärnan där ska ha största uppmärksamheten. Sen om mitt öra får vara med lite på sniskan. Det är ja, jo, precis. Men det är ingen som gillar mig. Du är så skäggig. Ja. Vi ska åka till Birsta nu och gå på IKEA. Vi har varit på Biltema, vi har varit på Dollar, vi har varit på... Vad ska du ut och göra? Nu ska taxi ut och trängas också. Vi var på jula och ska köpa en jacka till farsan, för min pappa är snål. Så att... Den var slut. Ja, var slutsåld så det vart ingen jacka där nere då. Och här... Den här jävla fuling. Ja, tack. Kolla. Oj, vad de kör jättebra i Sundsvall. IKEA var det va? IKEA ska vi på nu, för vi ska åka och käka bulle. Vi skrattar lika gött som när vi var på ultraljudet med Saga. Nej. Jag tror inte det va? Nej, jag var trött då. Båda var. Jag vet inte fan vad det var den dagen. Vi var trött och vi var förkyld va? Ja, trött, förkyld. Allmänt muppiga i huvudet som vanligt visserligen. Sen kanske vi ska åka äta sushi då, men vi kanske skiter i det också. Vi får se. Det märks. Nu ska vi äta, nu ska vi ha lite kaffe och lite bulle. Lätt. Och så har jag köpt monsterdryck också. Titta där. Här monsterdryck. En jättesmå monsterdryck var den här gången. Ja, nu är mycket mindre än vad de brukar. Det var bara på 355 ml. De brukar ju vara på 50. Eller säg 500. Nu blir det mörkt. Ja, nu kör vi in i garaget. Här vart det spännande. Oj, och nu kommer det skaka till. Nej, det gjorde det inte. Jag lurad. Jag lurade dig. Ja, där gick jag på en blå nit. Nu kommer det guppa däremot. Åh, hej! Åh, hej! Vi ställer oss på andra sidan. Sen går vi in på IKEA. Vi ska käka lite bulle. Åh, hej, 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 hej. Sen ska vi gå och jag vet inte vad riktigt, vi ska gå och titta på någon bäddsoffa grej tror jag. Men vi får se. Ni märker vad vi gör. Ni ser vad vi gör. Här står en polisbil. Står en civil polisbil där. Bäst jag passar då. Jag ska ställa mig här där det inte är någon folk alls. Jag skulle stå sådär länge till, eller? Nu är han brydd på vad jag gör. Vad gör du? Titta på kök. Titta på kök. Titta på kök. Varför det? Ja, nu tänker vi inte berätta, men det finns en anledning. Ja. Vi tittar på lite kök på IKEA idag. Gör vi. Och lite soffor och sånt. Det finns en anledning, men den tänker vi inte berätta för den är satt i verket. Den konstiga vinkeln är för att jag sitter i en soffa här. Jag orkar inte ställa mig. Nej. Men
Mm. Det här var jävla smart byggt faktiskt. Mm. Det är en skåp här eller? Ja, kolla. Det här var ju skitsmart. Ja, faktiskt. Det var inte så jävligt smart. Mm. Det var fort... en bra planlösning måste jag säga att det här var. Men alltså, ja, man får plats med mycket liksom. Ja, men precis. Nej, vi ska fortsätta gå lite sen. Ja, vi ska ta och göra det. Vi går och titta på lite soffor och grejer. Ja. Så see you! Vi är utmobbad. Vi får inte vara med. Nej. Det tog kapp. Nej. I min högra ficka. I din högra ficka. Tjup, tjup. Oh. Dollar. Kör du nu? Bra. Så, alltså vi har sån skitbil. Det är så här blå med toner utav grått. Visst? Ja, det är ju som det ska vara när man har skitiga bilar. Ja. Vad ska vi nu då? Nu ska vi åka till... Nu ska vi börja ta på oss bälte. Vi ska åka till Netto. Fan, klien alltså. Ska åka till Netto-Net tänkte jag. Nu är det en kvinna som har kört det märktes för att det här funkar inte växelspaken. Nej, skyll på det va? Ja, nu ska vi ta och rulla ditåt. Ska vi ut ur det här garaget. Nu har det faktiskt blivit kallare ute. Det var varmt hela dagen då. Ja. Oh, hej. Solen jag gick väl ner. Ja, men det är nog 6 november och så varmt. Ganska det är det jag sjukt. På. Ganska sjukt faktiskt att det är 6 november och så jävla varmt. Ja, titta här. Han får islingen här. Jävla året har ändå gått jävligt fort på så att säga. Ja. Och vi hade kunnat gjort ett skit. Nej, ingenting. Tack för den här corona. Ingenting har varit enligt planerna. Ni ska få vara med på Iron Maiden-konsert. Och ni ska få vara med 3 dagar i Göteborg. Och Ljungarocken. Ljungarocken. Jag skulle vara, ni skulle fått åkt med när jag åkte på semester. Eller när jag skulle åka på semester med pojken. Och till hans gudfar, alltså min kusin då. Och, mm. Men det är ingenting, men vi hoppas väl på 2021 då. Då ska ni få hänga med på både Iron Maiden, Kiss, Ljungarocken. Om alla tog sitt ansvar med corona. Ja. Så att det inte blir en andra våg. Ja, jag har till och med fått gjort ett coronatest nu i slutet. Det skulle ni ha varit med på. Nej, det skulle ni inte ha varit, för jag kräktes i stort sett över köksbordet så att... Vi gjorde ju egna test, gjorde vi hemma. Både jag och pojken åkte ju på att tvungna att göra ett varsitt. Mm. På grund av att vi hade varit sjuka så pass länge. Så då fick vi en övningskörare framför oss. Så får vi ta det lite försiktigt. Nej, men vi hade varit sjuka så pass länge. Jag var ju dålig en vecka. Vincent var dålig en vecka. Och då ville han skola att vi skulle göra ett coronatest. För att han ska komma tillbaka snabbare. Ja, och då valde jag också att göra ett bara för att jag hade varit... Jag hade haft sån torrhosta så länge och snorigt och förkylt och... Så då tyckte jag liksom att, ja men då gör jag så att, då gör jag ett test. Och sen så kollar vi, det visade ju så som klart. Sagt, negativt. Ja, och då tyckte jag då är det lika bra att jag... Så då kände jag att då kan jag lika väl åka ner till Sundsvall och sådär. Jag har ju ofta sådär på morgonen när man så jävla snor och slem och hosta och... Ja, precis. Host och skit så att då... Så nu ska vi in på Netto-Net. Ska vi in och kolla på en kamera ska vi göra. Mm, så vi slipper filma med mobiler. Ja, vi har ju alltså en riktig kamera. Det har vi ju. Vi har ju den stora kameran men... Jag orkar inte släpa runt på den här nere i stan. Så att jag tänkte köpa en eventuellt... Nu fick du följa med hela vägen från Ikea till Netto-Net. Ja då, det fick ni göra. Så, för att ni får inte hänga med inne på butiken. För man får inte filma längre inne på butiken. Så nu ska vi in på Netto-Net. Så. Syns vi sen. Ja, vi ses sen. Hej då. Ja. Jaha. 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 Oh, hoppa. Hopp. Kan försöka hålla den lite längre bort så. Vi är i bilen igen då.
det är ju så när man är i Sundsvall. Den här vloggen blir typ i bilen. Ja, det här blir bilvlogg. Vloggar i bilen. Nej, men... vi har precis varit på både NetOnNet och på Willys. Och... Fan... Hatar den här jävla kameran. Vi ska nu åka till... vad heter det? Sussi. Det heter inte sushi. Sushi C-Street. Ja, C-Street heter det väl till och med. Har jag för mig i alla fall. Sushi C-Street. Nej, inte bar. Det är många andra. Ja, nere i stan i alla fall i Sundsvall. Vi ska åka dit och köpa varsin sushi. Det är så att Sara fyller i år på söndag. Imorgon. Ja, precis. Alltså söndag den 8:e. Jag vet ju inte, den här vloggen kommer ut riktigt heller så att... Så vi ska åka dit nu och köpa sushi och sen så ska vi äta sushi och sen ska vi åka hem. Jag åker ut på E4 nu, kommer jag ut då? Om du åker ut på E4 så kommer du förmodligen ut. Vart ska du annars komma? Ja, nu åker jag. Ja, hon har så svårt att bestämma sig när hon kör ibland. Nej, men vi åker och köper sushi, äter lite sushi. Och sen åker vi hem. Och hem. Åh, oh, då är vi hemma igen. Håller på att packa upp allting som vi har köpt. Titta här vad gulligt. Titta här vad gulligt vi har köpt till våra barn. Sedda och Vincent ska få göra varsin snögubbe. Vi har två. Ja. Jag tänkte köpa en julgran och en snögubbe. Ja. Jag sa det när det går inte. Kan Sara ha den i örat så här på julafton? Eller jag kanske kan ha sånt. Vad står det på den? Solfångare. Ja, vad är solfångare? Ja, om det är någon som vet, skriv i kommentaren. Ja, för jag vet inte vad det är. Jag misstänker att man ska måla de här... Sätta ett snöre i där. Ja, men solfångare. Ja, jag tror kanske är någon form av reflexer eller någonting. Mm. Har han byggt berg utav fettlappar? Nej, men så det är mina. Ska de bara torka fettet? Din lilla rumpa. Här ska Sara göra ansiktsmask på mig. Ja, det är svart. Jag har finnar överallt. Ja. Jag petas under den här. Jag har alltså blod i bilen. Om vi kommer upp i 5 tummar. Tummar upp. Så får Sara göra en sån här på mig. Mm. På min rygg. Nej, vad skojar jag. Hon kan få göra en sån i ansiktet på. Men då ska vi, ha, vi ska ha 10 tummar. 10 tummar upp. 10 tummar okay. Så kommer jag. Ja, precis. Då tummar ni då. Ja. Så ska jag filma när jag plågar han. Ja, sen har vi en sån där. Ja, men, jag vill inte att han skulle gå och frysa bilen. Nej, det kan bli kallt i bilen. Då lilla mjölk. Ja, men det kan inte bli mjölk. Eller? Sen har vi en sån jävla doftgrej till toaletten som inte luktar när jag bajsar. Precis. Tydligen, jag har fått lukta det. Jag luktar liv. Och sen har Sara köpt choklad. Sen har Sara fått en present av mig. Hon har fått den där. Footscrab? Ja. Mm. Jag ska faktiskt pröva en kväll, tänker jag. Och sen tillsammans, och sen fick hon en, sen ville hon ha den där också. Ja, och pilla bort en jäkla massa hud. Sen fick hon sushi och sådär. Sushi! Vad heter den nu? Seahouse. Nej. Jo, det är Sea Street. Sea Street Sushi Bar. Sea Street Sushi Bar. Ja. Ja. Sushi. Sen, Vincent har fått en sån där. Mm. Ja, för det är enbart JP-mask är det här. PG-mask. Det här tycker jag han, jag vet inte om han gillar det, men det var en kul flaska. Sen älskar ju våran dotter Zelda Lore och Paw Patrol. Ja, det är därför vi köpte Vincent. Så vi hittar faktiskt den här på dollar. Det här är Marshall ifrån Paw Patrol. Så den här kommer hon bli lycklig över. Mm-hmm. Det vet jag, den här ska vi... Vi kommer ju spara den här sen och fylla upp den med 2 eller 1. Ja, det är inte coolt. Sen köpte jag ju världens... Det här är sista grejen. Världens... Ja! Bästa... Alltså... Såhär... Det är nästan svampar som... Det är han. Jag håller på att öppna den här innan för att passa så mycket. Alltså, det här är så jävla bra. Det är till honom, okej?
Det här är ju liksom, det här är för att man då ska tvätta sitt, man kan tvätta sin arseldratt om man vill bära, man kan tvätta sitt ansikte bära. Det är alltså en sån där, oj, svamp som man fyller med tvål och som man tvättar sig med. Och det är ju då är givetvis en penis. Det är gabbes. Ja, det är min penis det här. Jag har tagit bort min andra. Ja. Nu har jag bara den här penisen. Mm. Ja, men alltså, jag tyckte den var jättekul. Jag får inte bara sätta upp på badrumsdörren så här. Där. Nu ser ni inte, jag har dörr här, jag har satt den här. Där. Man ska se, tänk om jag kommer ut, kan man skriva toalett på den här tänkte jag så här. Kan man sätta den så här? Mm. Eller så. Ha. Så här, man kan ha en sån här sån som man har ute där det väder så här. Idag är det en glad penis, så där. Och så är det läste en penis när det är dåligt väder. Ja, det är jätterolig penis ju. Ja, det är en fin penis. Och rosa penis också. Ja. Kanske en grispenis. Åh, herre. Åh, gud vad jag är barnslig. Ja. Ja! Nu ska vi ta och äta lite godsaker och bara vara. Ja. Vad har vi köpt mer då? Fettning. Ja, just det. Sara har köpt ett par vantar med sån här touch på. Ja. Så hon kan toucha. Mm. Jag vet inte om de ska toucha på saker kanske. Nej, men värmare väntar än vad de jag har. Ja. Jag är ju snarare som att använda vare sig vantar, mössa eller jacka på vintern. Jag går i tjocktröja. Mm. Det här är ju julpapper. Ja. Då sa du att vi ska fäkta sig som Star Wars. Så det här var det vi köpte idag. Mm. Och nu har det Sara ett kamerastativ. Ja. Och då blir det lite bättre. Jag tror vi ska använda det när vi vloggar faktiskt. Mm. Jag tror att det blir mycket smidigare att använda ett kamerastativ och stå så här. Jag vet att hålla i. Ja, du får problem med din arm också. Ja. Sara... Nej, både problem med handen nu och armbågen. Sara har problem med... Ja, precis. Jag har fortfarande min inflammation i den armen här. Där är höger. Ja, där. Sara, hon har nu fått, vad är det, förslitnings... Jo, vad sa hon? Överbelastning och tennisarmbåge. Ja, det är inte så konstigt att man typ sover på sin arm halva natten också, har jag sett. Ja, men det är för att jag sitter och pluggar så himla mycket. Det är mycket längre än henne jag har sett där. Mycket längre än henne jag är. Hon är så liten. Mm. Liten och kort. Mm. Precis som din mamma. Hon är ju dvärg. Det är en annan sak. Nu ska jag packa in det här nu. Sen ska vi gå och sätta oss och kolla på tv. Sen händer det inte så mycket mer ikväll. Nej. Så vi kommer säga hej då nu. Ja. Ja, hej då. Nej. Nej, men vi tackar för den här. Du tänker på corona, va? Jag fan stod för nära. Nej. Du tänker på corona. Har du vloggat själv? Nej, men vi ska fixa klart nu och sen så går vi och sätter oss och kollar på tv och sen händer inget mer ikväll. Så att vi kommer helt enkelt bara säga tack och hej, lever på steg. Precis. Och sen ses vi i nästa video som vi inte vet när det blir. Det märks. Nej, för det blir ju på känn. Ja, idag var det Sara som tog faktiskt initiativet till att faktiskt vlogga. Ja, det var det. Du har pratat i 8 minuter. Jag är fan aldrig tyst. Nej. Ah, vi hörs nästa gång. Yes. Ha det bra. Hej. Hej. Yeah.